Att skapa och vara kreativ är något av det roligaste jag vet. Självklart så vill jag fortsätta skapa saker. Kanske bli kläddesigner, konstnär eller illustratör. Och då valde jag ju såklart det estetiska programmet Bild och formgivning. Ett annat viktigt val för mig var vilken gymnasieskola jag skulle välja. Och då blev det De la Garde-gymnasiet. Ungefär 2000 elever i alla möjliga program. Här har jag till exempel möjligheten att bli kompis med mina framtida finansiärer, kunder, leverantörer och till och med min tandläkare om jag vill.